Svensk yrkesutbildning förtjänar extra uppmärksamhet. Därför initierar WorldSkills Sweden en årligt återkommande vecka med fullt fokus på yrkesutbildning. Under yrkesutbildningsveckan som äger rum vecka 42 kommer vi att göra en mängd insatser där en av dem är att inspirera fler att engagera sig i denna viktiga kraftsamling. Allt från branschorganisationer, myndigheter, yrkesambassadörer till landets yrkesskolor välkomnas att genomföra olika insatser som ökar intresset. Tillsammans lyfter vi fram alla de möjligheter som ges genom en yrkesutbildning. Veckan riktar sig även till de som arbetar i grundskolan och vill ta vara på satsningen för att fokusera på arbetsmarknadskunskap, valkompetens och olika utbildningsvägar.